allihopa! Varmt välkomna tillbaka till mig och den här kanalen. Och tusen tack för det fantastiska gensvaret det blev på den här sista videon jag delade om healing och ljusaktivering. Det var många som fick känna på härliga energier där, förstod jag. Otroligt tacksam för ert gensvar. Det betyder väldigt mycket för mig. Och är det någon som har missat den så kan jag länka till den här nedan. Och jag vill önska alla en glad första advent till de som firar jul där ute. Nu så börjar det närma sig. Det är härligt tycker jag. Jag älskar julen. Idag ska vi dock prata om ett ämne som jag får otroligt många frågor kring. Och det handlar om våra kära husdjur. Och först så vill jag ställa en fråga till dig. Har du någonsin mött blicken av ditt husdjur och så har du känt hur någonting väldigt urgammalt rör sig inom dig? Som om deras ögon, de bär på ett minne som sträcker sig väldigt långt bortom detta liv. Att det finns någonting väldigt bekant där. Känner igen det? Det gör det för mig. För att många gånger så händer det att ett djur kliver in i vår tillvaro och det känns genast som mer än en slump. Deras närvaro det bär en ton av förutbestämbarhet som de har vandrat vid våran sida i en annan tid, kanske i en annan kropp. Och de läser våra känslor utan att vi talar. Och de tröstar innan vi ens hinner be om det. Och de väntar på oss med tålamodet som bara en vän som har följt oss genom många liv kan göra. Och den frågan som jag har fått många gånger, det handlar om ifall själen hos ett älskat husdjur verkligen återvänder till oss gång på gång buren av ren kärlek. Det sägs så här från de lärda. Att kärlek det är universums stora magnetiska kraft. Och att själar, mänskliga såväl som djurens, binds samman av de här osynliga trådarna. Ingen förbindelse som skapats i djup kärlek går någonsin förlorad. Den bara ändrar form. Och ibland så återvänder den här kärleken i en ny gestalt. Det kan vara i en mjuk, lurvig, kanske fjäderklädd kropp. I en följeslagare vars ögon bär på mildhet och som känns helig. Och det kommer för att fortsätta ett band som aldrig någonsin har brutits. Så jag tänker så här, tänk om hunden som kanske ligger vid din sida just nu, eller som låg vid dina fötter kanske i natt när du sov, en gång vakade över dig i en annan inkarnation. Eller tänk om katten som är i din famn har återvänt för att hela samma del av din själ som den gång på gång har tröstat i tidigare liv. Jag säger inte att detta som jag kommer presentera idag är en ultimat, fullständig sanning. Det vet ni, jag brukar säga att min sanning är min sanning och er sanning är lika mycket sanning. Jag återupprepar det för att det är viktigt för er att veta att det jag presenterar idag, det är en form av en sanning. Så får vi se om det resonerar med dig. Men det här är min sanning i alla fall. För i min värld så är inte det här fantasi, utan det är en spegling av en mycket högre sanning. Att själar, och det här är viktigt, själar utvecklas tillsammans genom kärlekens kraft. Själar utvecklas tillsammans genom kärlekens kraft. Så ett husdjur, det kan vara så otroligt långt mycket mer än ett djur du bara tar hand om eller som är ett sällskap till dig. Det kan vara en medresenär på medvetandets stora väg. En själ som vandrar bredvid dig genom många födelser och lärdomar, så tänker jag. Så när ditt djurs blick möter din i en väldigt tyst förståelse, så minns att det här kanske inte är ert första möte. Kanske är det kärleken som hittar tillbaka till dig i en ny, vacker form. Det sägs att hela skapelsen är genomsyrad av Guds medvetande. Guds eller källan, vad du vill. Varje sandkorn, varje vindpust, varje liten varelse bär en gnista av samma gudomliga liv som pulserar i ditt eget hjärta. Och i det upplystas blick finns ingen form som är livlös och ingen varelse som är utan ande. Alltså hela skapelsen pulserar med andens närvaro.
Varje atom, varje form, varje varelse vibrerar av samma ursprungliga livskraft. Det enda som skiljer oss åt är graden av medvetenhet. Hos människan har den här medvetenheten nått en nivå där resonemang, självreflektion och andlig längtan kan ta form. Vi kan stanna upp i stillheten och säga att vem är jag egentligen? Och därigenom söka oss tillbaka till vår gudomliga källa. Men även djuren bär på samma medvetande, om än i en enklare och renare uttrycksform. De är mer styrda av instinkt än av tanke, men deras instinkt är inte primitiv. Jag ser det inte så. Den är en ren och oförfalskad stråle av den gudomliga intelligensen, likaså. Så när en hund till exempel visar sin orubbliga lojalitet, eller när en häst uppvisar sin mildhet och sitt tålamod, eller när en fågel eller ett annat husdjur visar hängivenhet till sin partner, då bevittnar vi inte enbart instinkter. Vi bevittnar själen som lyser genom formen, som en låga som ännu inte blivit medveten om sin egen eld. Förstår ni vad jag menar? Jag hoppas det. Det finns i vissa läror beskrivet om själens resa som en storslagen väv av utveckling genom olika stadier. Från mineral till växt, från växt till djur, från djur till människa och slutligen mot fullständig gudomlig upplysning. Och återigen, här får ju var och en känna vad som resonerar med en. Jag minns inte vart jag har hört detta, men jag läste någonstans att det beskrevs så här, och jag tyckte det var så fint. Det var att i djurriket sover själen. I människan drömmer den, och i det heliga vaknar den helt och hållet. Alltså i djurriket sover själen, i människan drömmer den, och i det heliga vaknar den helt och hållet. Jag tyckte det var en så otroligt vacker beskrivning. När du ser den här subtila gnistan i ditt djurs ögon, när de känner dina känslor, reagerar på din kärlek eller visar empati, så bevittnar du uppvaknandets första rörelser, tänker jag. Det är därför som djur inte ska betraktas som lägre stående än oss, utan som yngre bröder och systrar som vandrar samma heliga väg, bara i tidigare kapitel av sin resa. Så det är själar klädda i päls, fjädrar eller skinn som långsamt vandrar mot större medvetenhet. Och du och jag kan genom kärlek och omsorg och medkänsla bli ett instrument för deras utveckling. Kommer ni ihåg vad jag sa där om att själen utvecklas genom kärlek? Så du och jag kan hjälpa deras slumrande gudomlighet att sakta vakna, att väckas. Precis som andra själar har hjälpt dig och mig i tidigare inkarnationer. Det är i alla fall så jag ser på det. Se om det resonerar med dig. Och skriv gärna i kommentarerna om du gör det eller inte. Det är alltid spännande att höra era tankar kring det här. Men i alla fall, det finns ingenting i detta universum som sker av en slump. Varje möte, varje band, varje par ögon som möts följer universums osynliga men exakta lagar. Precis som själar kan dras samman som föräldrar eller barn, som vänner eller livskamrater, så kan också de återvända i djurens form, bundna av trådar av kärlek, löften och ibland ofullbordade förbindelser. Jag tror att stark emotionell energi, särskilt den som föds ur kärlek, plikt eller av djup sorg, det skapar en vibration som lever kvar bortom den fysiska döden. Och den här vibrationen, den blir som en magnet i den subtila världen som drar själar tillbaka till dem de är förbundna med. Så när ett älskat husdjur lämnar sin kropp, men bär på en stark tillgivenhet till sin mänskliga följeslagare, så blir den här kärleken en väldigt, väldigt levande kraft. Det är som en kallelse som färdas tvärs över och genom dimensionerna med en mild men väldigt kraftfull inbjudan att återvända. Själen som fortfarande glöder av kärlek kan välja att komma tillbaka i en annan kropp för att fortsätta sin resa av tillväxt, helande och ömsesidig utveckling tillsammans med dig. Det är därför ett nytt djur ibland kliver in i ditt liv och känns så märkligt bekant. De kan ha de här små vanorna, samma sätt att hälsa på dig, samma favoritplats att vara vid din sida eller sova på, samma blick som går rakt in i hjärtat. Det är som om universum varsamt har lagt en gammal vän i din famn igen.
för att fortsätta där ni slutade. Så bandet mellan människa och djur, det är aldrig något litet eller obetydligt. Det är ett väldigt heligt utbyte av energi, av känslor, av själ. Så när du älskar ett djur närs inte bara deras kropp, utan du lyfter deras växande själ. Du stödjer den här resan mot ett större medvetande. Och i gengäld så speglar djuret tillbaka gudomliga egenskaper som lojalitet, trofasthet och en väldigt ovillkorlig kärlek. Och de här kvaliteterna, de är inte bara egenskaper, för de är andliga portaler skulle jag säga. De väcker något väldigt heligt inom oss. Någonting som påminner oss om vår egen rena natur, vår egen själ. Djur, de är inte här för att vara mindre än oss. Så ser jag det inte. Jag vet att Bibeln talar om att människan ska härska över djuren. Och för mig så resonerar det inte riktigt. Inte i den bemärkelsen. De är här för att vandra tillsammans med oss. Spegla oss. Hjälpa oss. Älska oss och låta oss älska dem. Och i det här utbytet så växer två själar i symbios med det gudomliga ljuset. Och genom den här heliga dansen av ett givande och ett tagande så växer de här två själarna, människa och djur, allt närmare det gudomliga. Och i kosmisk rening så tänker jag att djurens rike, det är inte bara en biologisk kategori, utan det är en väldigt levande passage mellan en ren instinkt och det första uppvaknandet av själens medvetenhet. Alltså det är en bro mellan världar, en plats där anden börjar röra sig fritt i en mer aktiv form. Formen av ett djur. Det kan vara så. Återigen, jag presenterar inte det här som en sanning utan en möjlighet. Så själar som vandrat genom enklare livsformer. Om vi ska ta det här då som sades innan, som från mineral till växt till enklare djur, når till slut ett stadium där det för första gången kan känna kärlek och anknytning och en form av medveten respons. Och det är just i de här kvaliteterna som den större utvecklingen börjar ta rum. Så när ett djur kan älska, visa trofasthet, känna sorg, beskydda eller kanske söka ömhet, då har dess själ nått en punkt där nästa skifte i evolutionen närmar sig. Steget mot ett mänskligt medvetande. Kanske är det så. Jag vet att Yogananda förklarade att evolution aldrig enbart är fysisk. Den är framförallt andlig. Den yttre formen, alltså kropp, art, instinkt, förändras för att matcha den inre medvetandets nivå. Så varje själ, vare sig det lever i form av en tiger eller en fågel eller ett marsvin eller någon form av kärleksfullt husdjur, så rör det sig långsamt men väldigt stadigt mot något större, mot ett större förståelse och finare perception. Men för att själen ska kunna ta nästa steg så behöver den utsättas för högre vibrationer. Den behöver uppleva kärlek, omsorg, trygghet och mänsklig röst och närvaro. Det är just därför många djursjälar dras till mänskliga familjer. De söker inte bara mat och värme och skydd. De söker frekvensen av ett medvetande. Så tänker jag. Det kommer för att absorbera in nya vibrationer och väcka embryon av empati och förståelse och hängivenhet. Atmosfären i våra hem, i vår röst, i vårt sätt att röra oss, vår närvaro, vår vänlighet, det skapar en väldigt helig vibrationsmiljö runt djuret. Och i den här energin så växer själen som ett frö i solens ljus. Andlig evolution. Det sker inte genom teori utan vibration och kontakt med kärleksfull erfarenhet. Ja, det är så jag tänker. Vi får se, det ska bli spännande att höra vad ni säger om det. När vi lär våra djur disciplin, eller när vi pratar milt med dem, eller när vi ser det med kärlek och de svarar med tillit, då händer det någonting.
Den här tidigare instinktstyrda, finns det ett ord som jag sa? Den här tidigare instinktiva handlingen börjar vakna. Alltså det gör att själen börjar vakna till ett högre medvetande. Så i sanning så lär sig ditt djur inte bara att sitta eller stanna. Det lär sig det här subtila språket av kärlek, relation och medvetenhet. Så jag vet att jag upprepar mig, men tanken är någonstans här att det blir att du fungerar som dess andliga lärare. Ofta utan att ens veta om det. Och genom dig så får djuret uppleva massa egenskaper som medkänsla, lojalitet, tålamod och hängivenhet. Och de här kvaliteterna förbereder sakta själen för en högre födelse i framtiden. Jag tänker att älska ett djur, det är inte bara en känslomässig upplevelse. Jag ser det som ett väldigt heligt arbete. Det är ett heligt arbete när vi hjälper själar att utvecklas i det gudomliga mot Guds källans högre medvetenhet. Och jag tänker också att det här, när man tittar in i ett djurs ögon som kanske kommer till dig för första gången och så ändå känner du att jag har känt dig förr. Och då tänker jag att det kanske är själens ganska subtila sätt att säga att jag kommer tillbaka. Det är en själ-till-själ kommunikation. För minnet av själen, det bor inte i hjärnan utan i vibrationen. Sant minne, det handlar om kärlek, om anknytning, om själsliga band. Att de lever själva i en form av medveten frekvens. Så när två själar har delat någonting så djupt, så lämnar det här en vibration som sträcker sig genom inkarnationer efter inkarnationer. Jag minns när vi skulle välja våran första hund. Han var alldeles och är så speciell för mig. Och jag tror att han är tillbaka i vårt liv nu i form som våran katt. För den här katten beter sig som allt annat än en katt. Han springer med bollar och kommer och lämnar den hos oss. Och så ska vi kasta. Så springer han och hämtar bollen och så kommer han tillbaka och så ska vi kasta. Han är så mycket hund, denna katt. Men i alla fall, och det vet jag också att det sägs så många gånger när man ska välja ett husdjur att man ska komma dit och djuret ska välja dig också, lika så. Och jag tänker att det här är ju någonstans att det finns liksom ingen tvekan ibland i de här mötena. Utan där är du ju det jag har väntat på. Det är som om det här bandet, det är ju liksom redan vävt, det har ju aldrig upphört. Och sen så kommer de här små egenskaperna tillbaka. Kanske samma sätt att luta huvudet på. Samma favoritplats i hemmet som jag sa innan. Det kan vara samma sätt de sover på. Eller hur de vilar. Eller hur de hälsar. Eller hur de söker dig. Och vad de får dig att känna. Det är bara en ny form. Själens trådar som växer in i den nya formen. Och för vissa så börjar den här återföreningen kanske ännu tidigare. Genom drömmar eller subtila känslor. Det kan ju vara innan, när man har bestämt sig för att man ska hämta hem ett nytt husdjur. Att man börjar drömma några dagar eller veckor innan det nya djuret kommer in i livet. Och man kan vara så att man börjar drömma om det husdjuret som kanske har gått bort tidigare. Och jag tror att det är en form av påminnelse och en form av ett sätt att säga att jag är på väg tillbaka. Och till sist har vi den här tysta kommunikationen. Det här ordlösa språket som endast själen kan tala. Det är kärlekens alfabet, gammalt som skapelsen själv. Och i den här tystnaden så behövs det inga ord, eller hur? Det behövs inga ljud. För du känner det. Det är direkt och rent. Det är som ditt djur känner. Som om era hjärtan är två strängar i samma instrument. Det är så vackert, det är som spelet. Och djurens närvaro, de helar oss utan att ens försöka. För healing, det är ju en egenskap av ren kärlek. Och djur, de kan verkligen älska oss helt utan filter. De ser oss inte genom egots linser, utan genom själens sanna ljus. Och de är så förlåtande lika så. De är lika glada hur tjuriga vi än är. När vi kommer hem trötta efter jobbet så står de där och välkomnar oss med sin kärlek, värme och omsorg. Så när de här tecknen, när de visar sig, så lita på dem. Det är universum som talar om för det att kärlek, det dör aldrig.
Den kan inte dö, för den är vävd av samma substans som själva källan. Den byter bara form och den återvänder till dig på de vägar där du är som mest mottaglig. Så varje själ som kliver in i ditt liv, den gör det av en anledning. Så precis att den ofta är omöjlig att förstå från det mänskliga perspektivet. Men från källans synpunkt är allt i perfekt ordning. Det finns inga misstag i kärlekens andliga arkitektur. Så när ett djur återvänder till dig så är det inte bara för att ge dig tröst, utan det är för att fortsätta en gammal helig väg som ni började gå på tillsammans i en tid då kroppar hade andra former och epoker bar helt andra namn. Varje återkomst bär på ett väldigt exakt syfte, anpassat till vad ni båda behöver lära, hela och balansera i detta livet. Och ibland så kommer de tillbaka för att återgälda den här omsorgen som du många gånger har gett också. Deras hängivenhet och det här ordlösa tacksamheten, tacket. Det finns där inskrivet i deras blick, i deras närvaro, i varje gest som säger att jag minns dig, jag är här. Och djur är också här för att lära oss någonting fantastiskt. För djur, de är mästare i närvaro. De är portaler till stillhet och det bär den här visdomen som människor ofta tappar bort i det här bruset som är runt omkring oss. Men också hur otroligt mycket de läker i oss. Trauman vi kanske knappt minns att vi har gått igenom för vi har förträngt det. De är här för att läka djupa sår. Kanske inte bara från detta livet utan från andra liv också. Och genom att ge sin väldigt ovillkorliga kärlek så löser sånt här som har varit tungt i din själ upp. Och därför så kan man ibland känna att det här djuret, det räddade mig. Utan att man ens kan förklara hur. Jag tänker bara på, jag blev väldigt svårt sjuk och det påverkade mitt hjärta. Och då hade vi en katt. Och varje gång som jag hade episoder på hjärtat och jag mådde väldigt dåligt. Utan att säga någonting. Jag kanske inte ens hade uttalat det till min man. Utan jag låg där och vilade och kände att det var jobbigt i hjärtat. Och så kom katten alltid och la sig här på mig. Och la sina små tassar på mitt bröst. Alltid. Och för att återknyta, kärleken är själens magnet. Så när din kärlek till ett djur är ren, osjälvisk, så blir den en väldigt lysande strål av källans kärlek som flödar genom dig och vidare in i den andra varelsen. Där kärleken höjer inte bara djurets medvetande utan också ditt eget. Ni drar varandra tillbaka till ljuset. Så när ett älskat djur lämnar den här världen så kan tystnaden som följer kännas helt outhärdlig. De här välbekanta små ljuden, stegen, lekarna, deras andning, deras värme och närvaro, allt försvinner ur den här fysiska världen och lämnar ett enormt tomrum som inga ord kan förklara eller fylla. Men vet då att själen aldrig dör. Den bara skiftar från en vibration till en annan och fortsätter sin resa mot en större frihet, mot ett större ljus. Så din väns kropp, den vilar. Men dess själ, den fortsätter att känna, lära och älska. Du är en finare, ljusare dimension. I ett högre medvetande. Så att istället för att hålla fast vid sorgen så kan du lyfta kärleken till en bön. Till den gudomliga källan. Att leda den här kära själen till mer ljus, till mer kärlek, till mer frihet. Och att det här bandet ska fortsätta finnas mellan er i evig harmoni. Och bli som en mäktig bro av ljus mellan världarna. Och genom sådana här kärleksfulla tankar så blir du en väktare för deras vidare resa. Och din välsignelse, det hjälper dem att släppa sin jordiska tyngd och stiga ännu högre. Eller när tiden är mogen återvända till dig igen i en ännu högre vibration av kärlek. Kärlek, när den befrias från sorg, blir den starkaste andliga kraften som vi kan framkalla. Den binder inte, den befriar. Och i den friheten kan två själar finna varandra igen och igen i vilken form som helst. Så en dag kanske du känner deras närvaro som ett varmt stråk av energi. Kanske en tyst beröring, en intuitiv visshet. Det är deras sätt att säga, jag är nära. Så sörj inte bandets slut. Kärlek, det upphör aldrig.
Den bara förändrar form. Så nästa gång som du håller ditt djur nära, så vet att du rör vid någonting som är evigt. Ett väldigt levande uttryck för källans medvetenhet. Tack snälla för att ni har tittat. Glöm inte att hypa videon, så kanske vi kommer nummer 1 denna gången. Förra videon blir nummer 2 i Sverige. Så hjälp mig att föra ljuset och ordet vidare genom att hypa, kommentera, gilla och dela. Då blir jag jätteglad. Tack snälla ni, i ljus och kärlek. Tack.